Om du följer Jesus så kommer du få en inre frid utav honom. Som han säger, min frid ger jag er. Inte den friden som världen ger, utan Jesus då ger en speciell frid som ingenting annat kan ge. Jag har upplevt den friden och den är himmelsk. Just nu har jag inte den. För jag har kommit ifrån Jesus på sätt och vis. Han är fortfarande med mig, men inte länge till om jag inte skärper mig som jag kommer göra. Men Jesus har fått mig att veta och talat om det att det är för mycket mörker inom mig just nu. På grund av att jag är olydig. That's it. Jag gör mycket bra saker också för honom. Så. Men inte 100%igt så som jag egentligen måste göra. Så att därför har han tillåtit att Satan har kommit in i mitt liv också, om man säger så. Men Jesus skyddar mig fortfarande och så det är lite komplicerat. Men jag kommer få tillbaka den här friden. När jag vandrar tillbaka till fullo till Jesus, då kommer han ge mig den friden igen. Och mer än vad jag känt tidigare, tror jag. För jag kommer göra så mycket mer för Jesus då än vad jag har gjort tidigare i mitt liv. Sprida ordet till så många mer än vad jag har gjort tidigare, etc. Om du väljer att följa Jesus så kommer han även ge dig allt du behöver. Det står det i Bibeln. Sök upp först liksom Guds rike och hans rättfärdighet så ska liksom du få allt det andra också. Det menas med att du får allt du behöver i ditt liv. Du behöver inte Satans hjälp till exempel som många kändisar de ger sina liv till. Och vissa som inte är kändisar också för den delen ger sina liv till Satan för att få massa saker från Satan. Mycket är ju orättfärdighet som Jesus aldrig skulle ge. Men allt du behöver kommer Jesus se till att du får. Du ska inte oroa dig för att inte ha mat på bordet eller någonting. Det som Jesus sa i Matteus 6, 25-30. Gör er inte bekymmer för ert liv, vad ni ska äta eller dricka, inte heller för er kropp, vad ni ska klä er med. Är inte livet mer än maten och kroppen mer än kläderna? Se på himlens fåglar, de sår inte, de skördar inte och samlar inte i lador och ändå föder er himmelske fader dem. Är inte ni värda mycket mer än det? Vem av er kan med sitt bekymmer lägga en enda alm till sin livslängd? Och varför gör ni er bekymmer för er för kläder? Se på ängens liljor, hur de växer. De arbetar inte och spinner inte. Men jag säger er, att inte ens Salomo i all sin prakt var klädd som en av dem. Om nu Gud ger sådana kläder åt gräset som idag står på ängen och imorgon kastas i ugnen, hur mycket mer skall han då inte klä er? Så lite tro ni har. Så ligger det till. Du kommer få allt. Jesus kommer leda dig rätt i ditt liv. Vad du ska plugga med, jobba med. Han kommer få dig att finna den rätta frun eller mannen om du inte väljer att vara som Paulus och vara singel. Han kommer beskydda dig, liksom han kommer ge dig svar på det du behöver veta i ditt liv helt enkelt och ge dig det du behöver. Så är det. Jag önskar dig Guds rika välsignelse som det står i Bibeln. Är liksom något liknande med det övergår allt förstånd. Hans frid, det vill säga då, övergår allt förstånd. Så lever du för Jesus så kommer han ju givetvis även ge dig ett hopp om evigt liv. Och du behöver inte vara rädd för att dö. Det är också en gåva. Att veta det att det spelar ingen roll om jag får hjärtattack nu.
Det spelar ingen roll om någon kommer att skjuta mig i huvudet nu. Det spelar ingen roll om jag blir påkörd av tåget nu. Det spelar ingen roll, för sker det så kommer jag till Guds rike och har det bra. Jag har levt under de förhållandena tidigare. Liksom inte varit rädd för någonting. För jag vet att Jesus är med mig. Han säger, var inte rädd för någon. Frukta bara Gud. Var rädd för honom. Frukta Gud. För han kan döda inte bara din kropp utan även din själ i helvetet. Just nu är jag inte redo att dö. För jag måste bli helt lydig igen. Men när jag väl är det, då kommer jag inte vara rädd för döden längre. Det som det står i Filipperbrevet 1:21 eller vad det är, att liksom döden är en vinst om man lever för Jesus. Så är det. Och snart kommer jag vara tillbaka i totalt ljus med Jesus. Det måste jag, annars blir det kört. Men jag ville bara tala om det till alla er där ute som ännu inte fått smaka på Guds frid, hans gåvor och så vidare. Följ Jesus Kristus, den enda vägen till himlen, den enda sanna guden, så kommer du få allt du behöver. Gud välsigne dig.